Ja, det här är Vätske Two Star. Klockan är snart 7. Dags att gå till jobbet för vanliga människor. Själva sitter vi här ute i jävla grådask efter en helvetisk natt på Oslofjorden. Master som bröts och roder som gick av och massor av livsfarliga vågor att landa nerifrån. Nu har det lättat ur, så nu blåser det 2,5 sekundmeter. Håller på här och långsamt kryssar oss ner mot Arendal. Det börjar ju regna igen, känns härligt. Vi ligger lite långt in i land för att vara riktigt nöjda. Några distanser ut så ligger det massa regnmoln som tuffar på och där tror vi att det finns mer vind och vi är lite oroliga för att våra klass tågar förbi där. Oj, nu börjar det störtregna. Ha det gott!